ett svenskt märke här, Volvo. Jag tror inte vi har gjort någon intervju på en Volvo, men nu är det dags att göra det. Och när vi såg den här lite äldre varianten då. Och vad heter du? Sune Nordqvist. Sune Nordqvist. Och det här är en Volvo från 1956. 56. Just det. Och det där är också en... Det är en tidigare modell, va? 54. Det är 54 det där, ja. Okej. Okay. Ja, vi tar dig till att börja med i varje fall, va? Mm. Och röda de båda två. Kan du berätta lite om bilen? Ja, vad ska jag säga? Jag har haft den i 2 år. I 2 år, ja. Ja. Har du någon historia? Nej, inte ens. Den kommer från Göteborgsakten. Okay. Någonstans. Ja. Det är vad jag vet. Mm. Jag hittade den i Märsta. Okej. Okay. Ja. Har du haft Volvo förut då, eller? När jag var ung hade jag 3 sådana här. Ja, det är klart. Det hade alla haft. Då var det ju bruksbil. Ja, exakt. Ja. Idag är det ju inte det, va? Men lite om bilen kan du väl berätta i alla fall, förutom historien då, då? Ja, hur menar du då? Ja, data och lite sånt där. Och vilken typ av motor det är. Och... Ja, det är en B4B. B4B 51 hästkrafter. Okej. Okay. Som sagt vad. Och sen är det... Treväxlad osynkad etta. Ja, just det. Och du har extra ljus, ja. Ja. Du har satt på efteråt. Ja, det är lite tidtypiskt då. Ja, det är ju det. Ja, det är det. Många ser ut så. Precis. Ja. Och vi kan väl kika lite på inredningen där. Det är ju alltid intressant att titta hur det ser ut invändigt för de som inte har sett hur en Volvo ser ut. Eller en PV då i det här fallet. Och vad ser vi här? Det vanliga tänkte jag säga. Batteri, olja. Ja, det är ganska många mätare faktiskt. Originalradio har du, eller? Ja, jag vet inte. Nej, inte original. Nej, det var väl någon annan variant på den kanske. Precis, men det är väl det man sätter in efter några år så kommer ju de här radioapparaterna som sagt vad. Ja, exakt. Och den här tänkte du behålla? Ja, det hade tänkt. Ja, det är kul. Ja, precis. Ja, det är klart man gör. Det är ju så, va? Bra bruksskick. Ja, precis. Och många mil man har gått, det vet man inte. Nej, den slår ju om vid 10 000. Det gör han. Ja, det här är ju en svensk, ska man säga, klassiker. Absolut. Ja, vad kul. Vi får tacka för lilla titten på bilen i varje fall. Och lycka till med bilägandet. Mm, tack för det.